Med den bollen mot Al-Hassan Kamara och Crespo gör 1-0 för gästande Häcken. 20 spelade minuter när Häcken tar ledningen på Gavlevallen. Jag klagade ju lite tidigare på kvaliteten i inläggen. Det var inget som helst fel på den här framspelningen mot Al-Hassan Kamara. Gör sitt andra mål i Häcken-tröjan i allsvenska sammanhang. Och Alexander Farnerud med den här fina framspelningen som är på väg mot Martin Eriksson först men smiter över honom och vidare till Crespo. Och Kamara stöter in 1-0 för gästerna.